Det finns ingen återvändo. Nej fan, nu är vi här. Du har inte ångrat då? Nej, inte än i alla fall. Nej då, nej, men det känns... Ja, det känns lagom. Det är ju lika för alla. Det är lika skitigt och jävligt, så att... Det blir nog coolt. Är det något som du har för eller? Jag vet inte. I den väl, men... Ja, jag vill inte köra fast för mycket i alla fall, men det finns väl risk för det. Men det är som sagt lika för alla, så att det... Det kommer bara vara att kriga på. Kommer du stå på vårt direkt? Nej, jag tror man får nog gå ut lite lugnt och se det som... Det kommer vara så sjukt långt, alltså, så att... Det är ju mål som gäller. Har du kollat dikerna på tvåan? Ja, det var typ rätt många där. Så, ja, men de har jag kollat. Vi gick hela tvåan i alla fall. Men sen har väl varit och kollat allt det värsta. Så det känns ju så där. Men det finns en del fint också, hoppas jag. Det här med att det fortsätter att regna då? Ja, det blir riktigt kåsa. Fy fan, det hoppas jag. Det här med första varvet här. Hur gör man? Ja, jag kommer i alla fall köra jäkligt lugnt. Jag är ju inte i min livsform i alla fall med det här året i bagaget. Så, nej, jag kommer ta det väldigt lugnt. Det kommer bli väldigt jobbigt på natten, tror jag. Man kan ligga långt efter ändå och komma bra. Ja, jag tror många kommer vara lite för heta idag på dagen. Men som förra året, då var jag lite loj istället på dagen. Men det straffas ju sen. Det var så lätt åk förra året. Men nej, i år är det nog att tänka om lite. Mattias, har en redig uppbackning? Det kan du skriva upp. Man får ju placera sig utan att bryta. Nej, vad skojar. Har ni med dig psykologer också? Jajamän, det är vi allihop. Tjena. Du laddar upp? Ja. Det är mycket grejer man ska ha på sig. Ja, det är inte bara att köra kåpan. Det ska vara dubbla underställ och det ska vara varmt och göttigt. Och... Det blir spännande, det blir en lång dag. När tror du det går i mål? I natt, imorgon. Hur mycket ombyte har du då? Tror jag har ska klara mig hela natten. Och servicepersonalen är trevlig mot dig hela dagen? Ja, än så länge är det. Alla sköts hittills. Ja, det blir bra. Har du fem meriter i kåsan då? Jag körde Eksjö för några år sedan. Så det är det enda som jag har kört i kåsan här. Så det blir... Ja, det blir spännande, men jag har förberett mig bra och tränat mycket mörker och så jag har gått på alla prov och alla sträckor, så det ska bli spännande. En liten övning hade du på Gotland? Ja, det var ett jäkla mud race där borta, så det var jättetufft. Lycka till! Tack så mycket! Vad är din funktion? Jag kommer att följa åkare till Hanna Bertelius. Åka runt och hjälpa till. Här kommer hon också. Hej du, Hanna! Hej Sam! Hur känns det? Jo då, det känns väl okej i alla fall. Blandat? Ja, men det ska bli kul på något sätt i alla fall. Men det kommer bli sjukt tufft. Fick Amanda igenom sin hoj igår sen? Ja, jag tror hon fick det, va? Jag hoppas det. Hon hade med dampan. Ja, jag såg det. Det var någon som strulade där, men jag tror hon fick ihop det, va? Hoppas det. Vi får väl se. Premiärkörning alltså? Mm, det stämmer. Är det många som tjötar och skrämmer dig? Ja, lite, men ja, man har ju hört en hel del om det här. Och jag vet ju hur jävligt det kommer bli, så... Det är inte min favorit där med gegga och skit och sånt, men... Nej, men det ska bli kul att prova. Vi får väl se hur det går. Vi har förståelse om man ger upp i slutskedet. Nej, ge upp tänker jag inte göra. Då ska det ju hända något i sådana fall. Så, men målet är ju att ta sig mål. Vi startar din klunga där. Ja, det stämmer. Vi får ju starta först också. Så det känns jättebra. Det är en stor fördel att få gå ut först där. Så det känns riktigt bra. Kom igen. Ja. Kan du höra senare? Ja. Då säger jag 5 sekunder kvar. Då höjer vi tempo för publiken, mina damer och herrar. Vi säger välkomna. Vi startar november Kåsan 2017. Enköping, varsågoda. Hur är känslan inför i år? Lycka till nu. Varför gör man sådana här grejer? Ja, men jag
alternativen. Sitta på krogen. Nej, då är det bättre att vara här. Staggar. Ja, det ska bli jätteskoj. Möjligheter? Finns det alltid. Jag har hela dagen och natten framför mig, så det, nej, det ska bli skoj. Jag laddar. Så jävla gött med regn här, så nu jävla. Den starka vinner. Ja, vi ser alltid på natten. Vad tror du om det sen i kväll? Ja, det är bara att bjuda och se vad det bär till. Du gillar sånt här? Nu jävlar. Vet du vad du skriver på? Nej, jag vet inte fan. Nu är det nog lurt på gång här. Regnar gött i natt, så det, vi får se hur det blir. Men det, jag är laddad. Det ska bli kul. Nej, det är bara att gå ut stenhårt och sen ökar vi. Har regnet påverkat ändå mer i förhållandena? Ja, säkert. Det regnar hårt i natt och ja, det var ju redan blött igår när jag kollade, så det blir spännande. Se hur det ser ut. Andra nattvarvet där, då märker man om det kommer gå. Det är helt hundra att det går sönder och otroligt och blir tufft, men sen får vi se om det går eller inte. Det ska det göra. Vet exakt vad motståndarna har från tider och sådär? Nej, det är bra. Det är skönt. Man kommer in, först vet man väl bara sin egen tid, sen när man kommer till servicen så har alla ploppat upp där liksom, så det är bra. Men det, man ska också veta att det är sjukt långt liksom, så det gäller att hitta ett gött flyt och kunna köra lätt utan att ligga på max och spränga sig direkt på dagen, men man vill ändå öppna okej liksom, så det är en liten avvägning. Nej, men det är lite nervigt så, men det är bara att ta en sträcka i taget så gör det bästa taget, så får vi se varandra. Och kan man äta på morgonen och sådär då? Ja, för min del så är det alltid svårt att äta på morgon. Men jag har fått i mig lite, så att det borde jag klara mig på. Sovit bra? Ja, det tycker jag. Trots regnet? Hörselproppar i, du vet, så blir det bra. Är det någon sektion här framåt som du är orolig för? Nej, det tycker jag väl inte. Det är bara att dra. Körglädjen är stor. Jajamän, nu ser vi ut av roligt. Det är i alla fall på tre kvartan. Ja, det är fint. Årets höjdpunkt. Han har alltså 8 kåsa segrar totalt, bara 5 i rad. Och jag nämnde samma om i historien. Han har 2 vanligtvis hemma, jagar alltså det tredje. Han har 15 SM-guld och 9 VM-medaljer. Det är värt att fortsätta på ett par här. 24, Albin Elofsson. Härligt. Ja, Albin. Jo, när allting gäller under kontrollen. Länge så... Det var lite danskigt han sa det. Det var en Det är grönt här, publik. Vad har ni förväntat er här då? Surhör. Ja. Ett långt. Flera. Många. Krillar då. Åker de längs med här? Nej, de åker över faktiskt. Än så länge, det är väl tanken. Hur gör man med all folk som står i vägarna? Ja, det är för att flytta på dem. Räcker inte, motorcyklar kommer då? Nej, ja, de vissa flyttar sig, men det, vi får försöka skjuta in dem under banden igen.
olika sätt att klä sig på en kåsa. Eller vad säger du, Robert? Jajamän. Nu har du kört första sträckan där, Grävling. Albin leder. Oh. 10 sekunder före Jocke. Vad är det då? Vad är tiden? 50-37. Och det, vad sa de från början? 53, sa de. Snart 17. På raken? Ja. Det är inga brutna. Har du några minnen som är roliga att berätta? Oj, oj, oj. Det är många minnen. Men det är ju alltid roligt den första. Man kommer ju alltid ihåg Eskilstuna. Då var det ju fruset på natten och så fick vi bara köra dubbat fram. Det var en speciell upplevelse. Så har många minnen. Det Hässleholm kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg, då kom vi direkt från Brasilien och så kom man ner där. Jag tyckte det var så roligt. Det var det roligaste jag gjort på inte hur länge. Det regnade så här. Ja, och det var ju sen var det var ju den tuffaste jag kört. Så det man kommer väl ihåg allihopa på ett eller annat sätt. Hur kan man motivera sig år efter år? Nej, jag vet inte. Det är väl något fel någonstans, men nej, jag tycker det är kul. Det är det enda jag gör nu, eller så enda motorcykel jag åker, det är kåsan, så det är roligt. Hur mycket fibrillätsen börjar då? Jag brukar börja träna lite mer på semestern, springa regelbundet och sen så går det från det. I augusti där börjar jag åka motorcykel, ungefär. Stenigt. Går det bra hittills? Nej, det är tufft. Är det risk att sätta sig? Nej. Är det risk att sätta sig? Ja, på en del ställen. Kanske inte en, men senare i natt kommer det att finnas många ställen. Det går nästan att sätta sig nu om man är. Bra jobbat! Vad leder du? Fasta borta precis. Nej.
Och det var som fan. Det gick bra, Ali. Det var inga konstigheter. Ja, en pass gjorde bra, men det behöver bli. Det är sådär glädje han tar på morgonkvisten imorgon egentligen. Du har en jädra gått in på det här. Nej. Kom du ihåg regnet här i Uddevalla? Jag var inte rolig. Tjena Sandberg! Känslan? Ja, det är skitigt nu. Tufft att starta långt bak. Är det körbart? Ja, men det blir tufft på natten. Men det är fint emellan kärren, så det är lugnt. Är du publikfri eller hoppar? Ja, det vet jag inte. Är det lönt liksom med att satsa? Ja, det är roligt. Det blir fint här. Vad säger du, pojkar? Jo, det går bra. Jag ska ju. Ja, det är skoj. Vad har ni tittat på då? Jag kör motorcykel här, vet du. Jaha. Det går ut på. Det ser så ut i alla fall. Det är på natta det avgörs. Ja, du har så rätt. Jättetufft där ute. Vi var trötta, jag och Daniel Tunnell, skidåkaren, vi var trötta efter ett varv. Och de här skulle köra 3,5, så att var de 2,5 i mörker, så att det kommer bli en tuff match. Jävla mycket variation på det. Ja, det ska jag säga. Nu åkte de i olika ordning. Trean är väldigt fin. Väldigt fin åkning. Som jag tycker är väldigt fin. Ettan väldigt lång, lite blandad. Tvåan, väldigt djupa diken. Det kommer bli riktigt tufft där ute. Lite sten, lite lera. Fyran kommer bli fruktansvärd. Inte så lång, men väldigt stenig. De kommer ha det tufft där ute. Jag tror du var i mål? Jag hoppas Jocke först i mål någonstans runt. Efter tre där, hoppas jag. Vi ska försöka vara fyra bröder som startar i Vimmerby. Det kan nog aldrig ha hänt, tror jag inte. Jag heter Jimmy. Inga problem. Andreas och så Marcus, han som ska ta körkort nu då, som vi sa till att ta körkort, så han kan vara med mig. Det är Albins tält du är inne i. Har han allt det här själv? Ja, plus vi följeåkare då. Det känns bra. Åkmässigt har det gått bra. Det har varit lite problem med Abbes glasögon under framförallt de första sträckorna idag när det regnade. Det är immar att ha sig. Humöret är bra. Han känns stark. Har åkt stabilt. Annars så... Ja, inget med hojen? Inget med hojen. Har varit lite stressigt med tid emellan sträckorna. Det är vacker seger. Ja, det är stiligt att se sånt här. Det värmer hjärtat. Du har kört en Kåsa? Fyra. Fyra? När då? Ja, det var ju 59 och 60.
62 körde jag, Olof. Ja. Eller var det? Och ja. Sen hade vi en återfall 77. Ja. Är det skönt att komma tillbaka och titta utan hoj? Ja, lugnare. Är det en till som har kört några korsar? Ja, 3-4 stycken tror jag. 59 och 61 och 77, 78, 79. Hur gick det då? Bästa placeringen? Jag vann juniorklassen 59. Sen blev jag 22 eller någonting i Falun 77. Sen bröt jag de andra två. Vad hade du för en hoj där 59 då? Blåsinget, Monark. Det var grejer då så länge den höll. Men sen tog pengar slut och sen så var det slut. I den perioden. Du hade lite fighter med Ingemar Smén då? Ja, och Hasse och dem där som var. Vi började ju samtidigt, lika gamla jag och Hasse, så att vi har varit och tävlat ihop ett par år, men sen så fortsatte de resten av livet. Vi brukar åka på gamla hojar. Stig här i Intel, han åker på en 68 och jag åker på en 74. Vilket är kravet för att vara med på Tångavallet. Det är ju damklassen i alla fall. Så det var ju roligt. Vem är tvåa? Amanda. Vad följer? Ingen aning. Det var några minuter i alla fall. Så det känns ju bra. Berätta lite om frågorna. De var fina. Jag har ju haft jättefördel av att starta först. Det har ju varit jättestor skillnad mot dem längre ner antar jag. Så det har rullat på jättefint. Och jag har ramlat en gång. Det är det enda som har hänt. Så det är ju väldigt skönt. Kvinnor kör lite lugnare och smartare. Det kanske är så. Nej, men jag vet inte det. Jag tycker bara att det rullat på jättefint och jag har haft hjälp. Det har varit jättemycket folk ute som har hejat och pekat och hjälpt till, så det känns jättebra. Men det här är bara en liten parentes. Tävlingen i natt. Den börjar ju i natt, den riktiga tävlingen. Så det lär bli spännande. Får vi se. Orka? Du känner dig fräsch? Ja, nu är jag fräsch. Nu känns det riktigt bra. Så det är väl bara att trycka i sig massa mat och dricka och sova lite kanske, ladda för natten. Det var något, det är oroligt för att få det. Ja, det är ju, publikplatserna är ju rejäla. Och sen är ju fyran var riktigt jävlig också. Det var väldigt smalt och jättemycket sten och bök och vatten, så ja, hela varvet är rätt tufft. Det ser ut som att du inte blå eller? Va? Är du trött? Nej, det tror jag inte. Det är blåbärshoppa tror jag. Summering av dagsetappen? Nej, men det rullar på jättebra hela dagen. Inga konstigheter med mig eller hoj. Ganska fina prov än så länge. Jag låg ganska långt fram i spåret under sista 2-3 sträckorna. Så man får se nu hur det ser ut när alla har borrat ner sig. Men 4 totalt ligger. Så känslan är bra och kroppen är fräsch. Hur ser det ut på slagfältet? Nej, men det är coolt. Det är mycket folk som skriker och hejar, så det är jätteroligt när det skriks. Du tittar lite på dikerna på ettan där. Ska man satsa fullt i natt? Ja, det måste man. Det är all in alltid. Har du imponerat honom förare? Ja, Albin kör jättefint. Mattias Ojanpär körde jättefint också faktiskt. Och Hanna Tösen kör jättemjukt och fint. Mycket bra. Han är ju perfekt. Vilken kollega. Är teamchefen nöjd med dagen? Ja, väldigt nöjd. Det har gått bra så här långt. Vad har du för en uppdrag? Ja, jag flyter runt lite. Ger du råd och så med din erfarenhet? Det behöver jag knappt när de är på den nivån. Vad tror du om natten här nu då? Ja, det blir långt och tufft. Och det kan hända mycket annat. Du ser fortfarande glad ut. Ja, än så länge. Jo, men det har varit kul faktiskt. Det var första sträckan där tog jag det jädre lugnt på, så jag tappade lite där, men annars har det gått på. Vad lägger du nu då? 8 tror jag var, så det var ju långt över förväntan. Hur långt är det? 12 tror jag, 13 kanske. Inga problem.
Nej, jag har kört fast någon gång när jag var uppe, men det har man räknat med, så att, nej, det går bra. Var det som du hade tänkt här? Ja, men jävligt blött alltså. Sjukt blött. Gick det att fastna också då? Ja, det går. Och det kommer gå. Det, jag tror natten kommer bli brutal alltså. Kan du tänka dig hur det ser ut med all publik och regna? Ja, det ska bli coolt faktiskt. Det ser jag fram emot. Det var rätt så bra redan nu, så jag tror det blir jävligt fränt i natt. Och framåt A3 då? Ja, då hoppas vi är i mål. Jag tänkte, hur ska de komma fram? Ja, men det är brett. De åker utanför. Ja, jo, men... Är det bra? Var på kartan är detta? Ja, det är inte den banan. Det har rullat på bra. Jag har kört mitt tempo, jag tycker det har funkat. Och, ja, tagit ett prov i taget och det går bra, jättebra. Du är ledningen? Ja, över med dryga 2 minuter. Och, ja, men natten är lång och det gäller att ta en sträcka i taget hela tiden. Flera som du har tänkt där ute? Ja, nej, men det funkar bra. Det är skönt med dubbdäck. Så det, nej, det känns bra. Bottenlösa träsk? Nej, det var på något ställe. Det känns lite mjukt, men annars så tycker jag det funkar rätt bra. Hur är det publikstödet? Det är kanon. Jättekul. Du ser fram emot kvällens fight? Ja, det är... Det blir fight mot ens egna demoner, tror jag mycket. Att hålla modet uppe. Men du har en bra stav bakom dig. Ja, jag har ett jättebra team. Husqvarna Leo Vegas här och familjen är med och vänner så att, som är med och stöttar mig i detta. Så att det är jättebra. Du, är det mycket tekniskt där som vi kan krona till lite med regler och sånt? Nej. Det har inte varit hittills i alla fall. Så det gäller ju att mota Olle i grind att allt står specificerat i tilläggsreglerna innan. Då slipper man ju mycket problem.